Ja, vi är på äventyr. Jag och Robban har en liten challenge idag. Och ett fiske som för mig verkligen skriker barndom. Coola hugg på alla olika sorters arter av fisk. Och näckrosbälten, gräsbälten och ett riktigt halabaluba. Jag pratar om ytbetsfiske, topwater. Och idag ska vi se vem som vinner kampen om topwaterfisket. Nu kör vi. Men han var söt i alla fall. Och vi är på plats på första ställe. Och som sagt, välkomna till en ny vlogg, en ny video. Och idag kommer allting handla om topwater. Och reglerna är simpla. Det är jag och Robert som är ute. Och vi får använda valfria beten. Vi har några Rapala-beten med oss så länge det är topwater-beten. Vi har lite olika beten med oss som jag tänkte visa. Först ut är BX Skitter Frog. Ett relativt nytt topwaterbete från Rapala. Balsa träbaserat bete med en polymerkropp. Det som gör det här betet unikt är väl kroken som är en dubbelkrok, en laxkrok. Men krokgapet går uppåt så att du får en ganska sömlös gång över vegetationen, över näckrosor och över gräset. Och det funkar faktiskt jäkligt bra ska jag säga. Gör du ett spinnstopp så faller den här kroken ner och krokgapet blir neråt, så kommer gäddorna eller abborrarna underifrån. Så får du en högre krokningsprocent här. Pang. Det funkar jäkligt bra kan jag lova. Jag tänkte börja med en groda. Men jag har också med mig lite mindre. Jag har Skitterpop 7 cm. Så här ser de ut. Där också balsabaserat bete. Där du har ett plastgap som får det här ploppande ljudet. Funkar väldigt bra på abborre men såklart också bonusgäddor. Och idag spelar det inte så jättestor roll för flest fisk vinner oavsett vilket bete du har. Sista betet som jag har ut, får se om det blir att använda, är MaxWrap Walk and Roll heter det här. Jag personligen har inte fiskat det här jättemycket. Men det är fortfarande kul när det smäller på walk and rollen. Det är ett jäkligt effektivt bete när de väl är på hugget. Lite längre bete och har en mer arg zigzag-gång. Så 3 stycken olika topwaterbeten. Och jag är riktigt taggad. Och utrustningen för dagen är ganska simpel. Jag kör ett 7 fots 6 spö från Okuma. Ett Helios S6. 10-35 gram. Så det är lagom att ha ett riktigt roligt fiske. Ett lite lightweight fiske på. Men ändå tillräckligt med ryggrad i spöet för att kunna sätta mothuggen och driva in krokarna i gäddor och abborrar. Jag kör en Komodo, en 200 storlek, lätt smiderulle 0,16 flätlina, en Safix 131. Så det är en lätt kombo och passar jäkligt bra för det här fisket. Robban tror jag kör ett Psycho Perch, va? Ja det är det. Psycho Perch upp till 32 gram, så det är också lite, egentligen kanske mer abborranpassat, men för lite lättare topwaterbeten så funkar det bra. Det är en 30 storlek på en Pixor XT-rulle. Så vi får se, det blir lite baitcast kontra haspel, får se vad som funkar bäst under dagen. Men nej, nu kör vi igång för jag är så jäkla laddad. Jaha, du fick välja groda först Robban. Ja, nu har du inte ens sutt. Vad vart du för färg då? En grönis. En grönis. Det är det vinnande valet för dagen tror du? Ja, den här tar. Här då!
Alltså det här är så kul. Jag var inte med heller när det small på din liksom. Dubbelhugg, Robban. Det vart ett jäkligt snabbt. En liten parvel och en till liten parvel. Jäklar, jag som trodde jag skulle ta ledningen. Nice. 1-1. Ja, 1-1 som sagt. Barndomsminnen. Det small exakt samtidigt. Så jäkla främt. Hoppas vi kanske träffar på lite större gäddor under dagen. Det hade varit så jäkla magiskt. Ja. Ja, då var vi hooked up. Och det här är nästa art. Får se. Men det är fortfarande en fisk som gills för tävlingen. Nej, den gills inte. Fin liten borre. Får gå tillbaks. 2-1. Borre, va? Ja. Oj. Nej, den gäller. Nummer 3, Robban. De är fortfarande skapta i samma form. Men de hugger bra och de sitter bra. De sitter bra på grodan. Ska vi se. Den lilla parven får komma loss. Så. Kolla på de här. Så små och så arga. Men tänk att sådana här små kan utgöra sånt jäkla hugg. Det är helt vansinnigt. Oj. Det viktigaste av allt. Boom, 3-1. Det blir svårjobbat för dig, kompis. Och vi har precis kommit fram till en lång vass gräskant som följer land. Det känns som att det är lite djupare vatten här utanför och Robban håller på att byta beten. Jag är fortfarande i ledning. 3-1, va? Jag missade precis en riktigt cool gädda som var uppe och hoppa flera gånger. Men missade grodan. Så, och nu ligger vi på drift och Robban står i fören så han har ju första kastet hela tiden. Så nu har du pressen, Robban. Nej, det är dags att utöka. Gott folk, vi har ju ingen minimimått så man utökar ju lite kraftigt här till 4-1. Det här är nog i alla fall ett PB för året åt fel håll. Kolla på den här lilla fröken. Eller hanen. Men han var söt i alla fall. Och han högg som en stor. Hopp. Oj. Men jag har ett resultat att bättra på. Robert. Vad händer? Lossna? Ja. Det är ljuset. Jo, det gör det fan nu. Det var inte ens lidet av. Okej då, jag ger dig den. Då är jag snäll. 4-2. 4-2. Okej, det var det inte fan. Så vad är det för? Vilket jäkla hugg, Robban. Han utökar snabbt, vet du. Det gäller att inte ge för mycket försprång. Tack för den, du. Såg du saltomotalen han gjorde? Den där han ville ha han. Vad händer? 5-2. 5-2. 5-2 gubben. 5-2. Blir det 6-2 nu? Bara för att få medräknat. Annars hade jag nog bara kroka av han. Men 6-2, Robban. Det börjar bli tufft. Grattis. En snabbis det där. Är den största det? Ja, faktiskt. Bra gissning. Sex, 4, fan det är bara 2 fisk ifrån varandra. Den har vi. Så. Solen har precis gått i moln och det var lite tråkigt. Och lite längre ut på sjön så har det även börjat blåst upp lite. Så vi har sökt lä. Lä är någonting som jag faktiskt föredrar när det kommer till topwaterfiske. Men i övrigt några snabba tips när det kommer till topwater. Som sagt, utrustningen är ganska lätt. Tycker jag är föredra.
Något som skiljer sig från mitt kanske riktade storgäddesfiske mot toppåterfiske är att när jag riktar på stor gädda med grövre utrustning så brukar jag dra bromsarna i bott. Ganska van att bara släppa upp bromsen. Men till toppåterfiske så gillar jag att ha lite lösare broms. Dels för att det inte blir helt stumt i mothugge, för det är lätt att rycka ut bete ur käften på fisken. Lite lösare broms, lite mer följsamt så att du får en lite djupare krokning. Även om krokningen kan sitta alldeles i läppen så det blir lite mjukare. Annars så gillar jag när jag fiskar toppwater att ha en ganska hög spöföring. Där jag mer jobbar med spötoppen och ganska lätta korta knyck. Vissa beten kanske kräver mer jerkbait-teknik, klassisk jerkbait, men även där, jag gillar att köra hög spöföring. Jag tycker det blir enkelt när man väl får huggen sen, att då är man redo i position att kunna göra ett snabbt mothugg rakt uppåt när det gäller toppåterfiske, för mig i alla fall. Och en stor kanske nackdel med toppåterfisket är såklart att det är svårare att kroka. Man visualiserar hugget, du ser när hugget kommer, du kanske har en följare, en klassisk V-form på ytan. Gör att man blir exalterad och man blir väldigt spänd och missar ganska mycket hugg faktiskt. Så ett tips där, jag vet inte om det funkar för er, men det kan funka. Det funkar för mig ibland, och det är att när jag ser att nu kommer en fisk faktiskt, det här kommer smälla. Försök att ta ett par extra andetag. Låt hugget ske innan du sätter mothugget. Det behöver inte vara det absolut mest kraftfulla mothugget. Ett annat tips som kan funka faktiskt, att har du lagt ett kast och kastet är bra, du vet att här kan du fiska betet utan att du kommer fastna. Fäst blicken någon annanstans än på betet. Kolla på en polare. Kommer hugget då hinner du aldrig visualisera det, du kommer höra hugget. Det kan hjälpa, den där lilla 100 sekunden kan avgöra att du faktiskt sätter hugget och inte rycker bort betet från fisken. Så det är några snabba tips på toppåterfiske. Jajamän! Den där var ord och inga visor. Robban? Ja! Härligt! Jajamän! Här kommer störst idag. Aj, oj, den här är arg. Aj, den där är arg. Ja. Så, en till. Härligt. 6-5. Ja. Kolla nu. Nu får du inte ta något mer. Jo. 2 till. Det börjar bli lite kväll och ja, de är fortfarande supersmå. Kolla, men de är så jäkla arg. Men vi har hittat ett område nu som, ja, jag tror att det håller större fisk. Men Robban, 6-7, det är viktigt. Det är 7-5 här. Jag har 5. Åh, du har 5! 7-5, 2 plus. Ja, men det är bra, det behövs. Nummer 8. Ja, när kvällen kommer så kommer större gädda. Nummer 9 då bara. Större är väl kanske att ta i. Här med en hel del aktiv fisk. Fina färger. Arga små krabater där. Kvällen är slut.
Det är inte alltid den bästa som vinner, eller hur? Jo, det är det. Det var Vad var det? 9-5? 9-5. Ja. Där var det en riktigt rolig dag med mycket hugg i alla fall. Ja, men det har. Ja, och ett par bommade. Ge er ut och fiska toppwater. Det är sjukt roligt. Och ge oss en tumme upp. Hoppas ni gillar dagen och glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi i nästa video. Men nu åker vi hem, Robban. Det gör vi. Bra. Ha det. Hej.